présenté au Salon automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Jag gillar inte riktigt det där. Att man kanske inte ser hela bilden i och för sig. Nej, man gör inte det. Nej. Den där är ju inte ens 4:3. Man kan anställa en mycket småväxt person som sitter och bildproddar här nere. Det ringer Peter Dinklage. Du, vi har en skitbra idé. Är det okej om du är med? Va? Ja, fan bra dag ändå va? Mycket bra dag. Som en vårdag i Paris. Vad är ciggen? Ja. Det är en hemlighet. Säljer de fortfarande ofiltrerade Gauloise? Det går inte att få tag på i Sverige. Det tror jag inte. Det är något Tror du? förbjudet. Nej, jag tror inte det. Jag köpte det i Palma vet jag. Man måste ha kontakter i hamnkvarteren i Marseille. Knacka 3 gånger på en port. Men jag röker inte cigg längre. Men alltså de är ju... Jag skulle ju aldrig kunna dra ett halsblås så då börjar man ju röka en på riktigt. Men alltså till och med ett munblås med en ofiltrerad, den är fan vilken bra cigarett alltså. Gauloise, la cigarette de l'homme fort. Nu blir det tobaksreklam här, men det är... Men det är också känslan av att ha någonting i handen. Ja, men det är ju fruktansvärt snyggt, det får man inte säga, det är så barnsligt, men det är väldigt snyggt. Men det är problemet, det är raka motsatsen till Segway. Som är säkert jättepraktiskt, men man ser så fruktansvärt töntig ut när man åker på den. He's going, he's off. He's off. En cigg är farlig och inte alls bra, men man ser fruktansvärt cool ut när man sitter där med den i handen. Det är bara så. Ja. Det är samma med pipa. Jag hade egentligen aldrig lyckats röka pipa, men bara att kunna när man i en diskussion peka på folk med pikan. Det är bara det man vill kunna vända den så, ja. Ja. när någonting är extra viktigt. Jobbigt. Ja, men man vill ju se ut som David Ogilvy, det är väl inget fel. Nej, det är inget fel i det. Det finns sämre. De här fartguppen som alla andra bilar måste stanna upp innan de åker över. Det behöver man ju inte i en padda, det är ju praktiskt. Men de vet ju inte det, så de Nej. bromsar ju. Har du sett det där filmklippet på, tror det är från någon som har filmat i Paris från en bil på 60-talet. Och det är så här trefiligt på Champs-Élysées. Ja. Och är det bara bilar som trängs så de kör liksom tävlar nästan mot varandra mot rödljusen där. Det är helt galet. Inga markeringar eller inga filmarkeringar. Men nu har du sett den fantastiska filmen som är en enda tagning när den kör snabbt som en jävla galning genom Paris klockan 5 på morgonen. Ja. Upp till Sacré-Cœur. Då spelade dessutom in den flera gånger tror jag innan de var nöjda. Inga polistillstånd, ingenting. Men det man inte har sett, det är när de testkörde de här paddorna när de höll på med aktiv fjädring. Ja. Och testkörde dem i tunnlarna under Seine där i 180 km/h och hoppa med dem. Det hade man velat se. Det hade man velat se. Paddor gör sig ju väldigt bra på film. Bra filmbil. På båda, alltså både framför och bakom kameran tror jag. Ja. And we're coming now to the main gate. We're going to swing round the executive car park, the executive cars, swing round quite
We've got a blue peter tree that we planted a couple of years ago, and underneath is a box that we also hid there for the year 2000. And we're all going to come back and dig it up. Where is it? Oh, there it is. Oh, fine. Welcome thanks. back, John. Did you enjoy it? Thanks, Jim. Yeah, that was lovely, wasn't it? That's not too bad. It was quite fun. Yeah, I wouldn't like to do 80 miles an hour. Var det inte... Var det Top Gear som körde något Ja, sånt där? det var C6 tror jag. En BMW och en C6. Ja, men precis. För det... Bredvid någon sån här Ja, men typ hästbana. Ascot liksom. Ja, precis. Ja. Nej, ni flyger inte. Det bara känns så. Har du någon favoritpaddafilm? Det är så lätt att säga Schakalen. Ja. Och det är klart att det är så. Men det är inte riktigt någon av mina favoritpaddor med den där. Det är ju i Alain Delon, alltså... Le Samurai. Samurai. Där är ju drömbilen. Jean-Pierre Ja. Melville. Fantastiskt. Men sen är också, tycker jag, ganska ny film som heter Syndikatet. Aha. Som är från 2016. Den är rätt cool. För då är liksom någon... Men jag tror det är fransmännens liksom take på French Connection 2. Du vet, med Gene Hackman. Ja. Det är lite så här, jo, men ni gjorde en amerikansk version. Nu ska vi visa hur det gick till på 70-talet i Marseille. Det är inte riktigt lika happy ending på den. C'est une affaire de drogue qui est à l'origine de ce règlement de compte. La French Connection, une organisation mafieuse qui a fait de Marseille la capitale mondiale de l'héroïne. Minns du 80-talsfilmen Betty Blue? Ja, det gör jag absolut. Men jag kan inte ihåg att det var padda i den, var det? Jo, det var en padda med... När huvudpersonen, hon tappar ju förståndet. Och vid något tillfälle, hon blir väldigt arg hela tiden. Och vid något tillfälle så tror jag att det är hon eller någon annan som kastar en färgburk över en padda. Betty, non, Betty, arrête! Betty! Non mais vous êtes folle! Tu vois la paquette, ça me fait pas encore trop chier. Och jag blev... Det är liksom det minnet jag har med mig av den där filmen. För att jag blev så arg. Men vad fan, du kan inte slänga färg på en padda. Väldigt 80-tal. Väldigt mycket filter, färger. Låter i och för sig bra. Ja, kanske man skulle våga återbesöka. Det finns också i paddakretsar väldigt många extremt upprörda över en stuntförare på 70-talet som Remy. slaktade hur många som helst. Men det är ju fantastiska scener när han hoppar och allt för det. Ja, han gick bort för ett tag sedan, var det inte så? Vad hette han? Jo, Remy Julien? Jag vet inte. Det får man. Sen är den här Black Widow, en av de senaste Marvel-filmerna, så är de i Östeuropa och så är det någon biljakt med en motorcykeljakt. Då plötsligt dyker upp en padda i Östeuropa. Som då använder den strömlinjeformade huven till att göra värsta hoppet. Såklart.
För det är ju aluminium så det går jättebra. Exakt. Något. Men däremot så tänker man ju på Tinker Tailor Soldier Spy. Ja, också. Det får man ju padda. säga är en bra paddafilm. Ja. Och sen har ju jag den här obskyra som heter... Jag tror att det är om det är en japansk film då. Goddess of 67. Som handlar om en japansk kille som åkte till Australien för att köpa sin drömpadda. Vilken bra filmplott. Ja, den handlar bara om en DS 21 1967. Alltså, ja. Jag beställde den från Amazon från, du vet, så här, 500 spänn senare insåg man att det var en dålig film, men det var en fin bil. Det finns också någon isländsk film som vi faktiskt la upp en bild på Paddapoddens Instagram. Där den är helt nerisad. Den är en isländsk film jag aldrig hört talas om, men när de tydligen åker runt på Island i en padda på vintern. Bara det är ju en anledning att se filmen. Can't you feel the psychic attraction? Frozen. It's been in my family for years. Vi borde göra en film där man åker runt Rivieran och Toscana. Ja, det tycker jag. Kanske Sicilien. Ja. Capri i alla fall. Capri. Det är bra. Det finns ju så många paddafilmer och sånt. Men man kanske... Tänk om folk som lyssnar på Paddapodden kunde skicka oss sina favoritfilmsekvenser med paddor. Det vore väl någonting. Ja, man lär ju ha missat. Alltså jag tänker också mycket så här Truffaut och där, alltså film, hela nya franska vågen. Det finns ju någon, undrar om det är Agnes Varda, den där fan heter den då? För det är någon som sett två brudar sett sin taxi. Ja. Hon bara, jag gillar DS. Jag kommer ihåg den sekvensen. Den är från tiden också, så det är så bra. Non, pas celui-là. C'est un trop mauvais numéro. C'est pas le moment. Celui-ci. C'est une déesse, j'aime ça. C'est pas une déesse, c'est une idée. Une idée comme une drôle d'idée? Oui, c'est ça. Otroligt konstigt. Agnes Varda, vad fan heter den där? Saint-Cassette eller något sånt där. Jag har inte sett den där med Belmondo när han halverar. Nej, jag har bara sett stillbilden. Ja, jag undrar vilken film det är. Qu'est-ce qu'il y a? On avait dit qu'on irait tous les deux. Viens. Il te plaît pas mon coupé? Oh, tais-toi. Och sen har man ju allt så här, vad heter han då, franska komikern? Louis Define. Precis. Ja. Fantomas och hela den. Han som alltid är så arg. Ja, så helt... Nej, väldigt rolig. Supersnuten i Saint-Tropez. Usch.